Välkommen till en ny episod. Idag så har vi kommit så långt som att jag ska visa min Pride and Joy. Honda CR-V 2015 eller 16 eller 17. I mycket fint skick. Den här bilen visade jag på någon story. Och då fick vi typ 100 stycken personer som grät. Och det är faktiskt så att det är min bil. Eller min fru som åker runt i den. Men det är inte vi som åsamkat de här reporna, utan den har gått som någon form av skogsvägsbil tidigare. Och så är det en Honda som har mjuk lack. Så den har verkligen sett bättre dagar. Och som någon som driver en bilvårdsfirma, ett bilvårdsmärke, så kanske brukisen hamnar i skymundan ofta. Man kanske inte tänker så mycket på den. På hur den ser ut så att säga. Men det ska vi göra skillnad på nu. Vi ska visa hur man polerar den här, och vi gjorde just en sån här questions and answers grej, och då får vi jättemånga frågor om hur mycket polermedel man ska ha på och hur det skiljer sig mellan olika lacker, mjuka och hårda och ljusa och mörka och metallic och solid och så vidare och så vidare. Så vi kan försöka bena ut lite grann sånt medans vi kör, eftersom. Ja, men vi kan väl börja visa om man har för mycket polermedel, hur det blir och hur det ser ut. Mm. Ja, vissa tänker att ju mer desto bättre. Och så kan det ju vara i många fall, men inte i det här fallet. Det är olika hur mycket medel som går till varje bil. Det är ju alltså både beroende på modell och märke och så vidare, men även beroende på hur slit. Alltså, ju mer reper, desto mer polermedel kan man säga att det går. Men just du här är ju inte på mycket mer polermedel på en gång på trissan bara för att bilen är repigare, utan det är ungefär samma. Och vi har också gått igenom det. Man pratar ofta om att man lägger ärtor. Men man pratar ju ärtor för att folk vet generellt hur stor en ärta är. Det är inte just att det är jätteviktigt. Det är snarare tvärtom. Att du ska ju fördela ut det här, så att du vill ju fördela ut det så mycket. Men vad ska vi köra på nu? Ska vi överdosera järnet och se vad som händer? Ja, gör det. Ja, okej. Okay. Då ska jag göra en ärta här då. Det var lite mycket där. Ja, det var lite små ärtor på mig, ja. Ja, nu var det lite till och med där. Men om man någonting sånt här. Så. Det här är väldigt mycket. Det här är ju typ en halv bil skulle jag säga. Men nu har vi kört. Nu kör vi väldigt mycket i alla fall. Och då är det viktigt att man primar ut det här först. Och då drar man det. Då lägger man det så här. Man drar ut det så här. Så när det ser ut så här när du polerar, då har du lite för mycket. Ja, precis. Och nu är det här som sagt en japansk bil. Den har en mjuk lack. Den har en tendens att kladda lite grann. Det kommer gå bra med det här polermedlet, men det är i alla fall så. Och då när den kladdar så brukar den också kunna gå torrt, och då brukar den kunna damma. Det tror jag inte kommer vara något problem nu heller. Nu kommer den gå fett för att det är så mycket, men till slut. Men vi kör då. Då kan vi börja på lite lägre varv för att inte sprätta. Du vill inte liksom skicka iväg det. Nu ser man ju här hur det kastar redan. Mm. Och det är redan där så kan man ju ha en tanke på att det kanske är lite för mycket. Men vi kör ju där. Du kan ju visa här. Det här är alltså polermedel som vi har sprätt ut här. Och man vill ju typ kunna titta på, alltså du vill kunna se liksom det du polerar på. Du ska egentligen se reporna genom, till viss del i alla fall, genom polermedlet. Så jag tror vi kommer få köra jättelänge innan vi ens kan ha en möjlighet att se vad vi håller på med här. Nu börjar vi ändå
liksom komma igenom lite grann och se vad vi börjar vi se vad vi kan vad vi håller på med i alla fall. Även om det är väldigt svårt. Jag vet inte hur det syns i kameran. Ja, inte så mycket. Hur mycket tryck kör du nu då? Inte så där jättemycket tryck, men vi skulle ha haft en tryckmätare. Alltså, jag trycker ju nästan alltid mer än bara med, alltså det är, ofta hör man säga att ja, men du ska, maskinen ska göra jobbet. Och det är väl till viss del en sanning, men alltså jag vill ju lägga liksom, ja, man trycker, alltså man ska inte stå och spänna liksom musklerna, utan du lägger liksom axeln, du lutar lite grann mot maskinen. Det ska inte bli liksom jättejobbigt så att du står och krampar muskler, utan du ska ja, lägga kroppsvikt på istället. Men jag trycker ganska mycket kan man säga. Det blir konstigt, jag sa att jag tryckte inte mycket sen, så jag tycker ganska mycket. Ja, men jag tycker nog mer än många andra. Mm. Så kan man säga. Det här är skittradigt. Man ser ju inte vad man gör. Jag vill torka av nu. Alltså, om vi ser så här, det här går ju. Det här till slut kommer det bli bra, men då, vi kommer ju få polera i 5 minuter till bara för att få bort liksom diset. Så om vi nu torkar av allt det här och börjar med samma trissa, då tror jag att det kanske, då börjar vi liksom hamna på en normal nivå. För att det här kommer vi som sagt få köra med 100 år annars. Ja, nu kommer det här se rätt okej ut i alla fall. Det är så här att det är också så att det är ju en väldigt bra setup det här. Det blir väldigt liksom, du får ett väldigt fint resultat oavsett nästan lite grann hur du gör. Men man ser också här, om man tittar, jag vet inte hur väl det syns, men du har ganska mycket polerreper. Alltså väldigt fina små repor, vändreper liksom, som ligger i ljuset. Alltså om man bortser från de här ja, gamla reporna som är kvar, så är det nya liksom litet gnister. Jo, och sen tar det ju längre tid och mer medel. Mm. Det är ju onödigt. Precis. Men vi har ju ändå fått bort ganska mycket utan, och det är ju det jag man drar ju några svep liksom normalt sett för att få bort det grövsta. Och sen tittar man då, men nu har vi gjort det, säger vi. Då ser jag att ja, men där ligger det repor och där ligger det repor och här nere är det mycket kvar. Så koncentrerar man sig ju på den där det behövs. Många de kör ju lika mycket över hela ytan gång på gång på gång på gång tills liksom. Men då har du ju, alltså du har ju tagit bort onödigt mycket klarlack kan man säga. Där det inte finns, där det inte var några repor. Nu tar vi en ny trissa, mindre medel. Och se vad som händer. Det jag vill ska hända, det är ju att vi för det första ser vad vi håller på med mycket snabbare. För det andra så bryter vi ner medlet och får resultat snabbare. Det är liksom, vi geggar inte runt det helt enkelt. Sen spar du på medel? Ja, inte minst. Det är ju liksom det man gör. Nu är det med ärtorna som vi snackar om, som inte varit ärtor. Det blir en sol. Typ så. Och sen är det ju, när trissan är ny, då använder man ju såklart mer medel än när du har mättat den. När du har fyllt på några gånger, om då har du medel i trissan. Och sen så behöver du ju mellanåt göra rent trissan, det kan vi visa lite senare. Men då kör jag, får vi se vad som händer. Ja, och sen när du kör med så här lite medel behöver du inte rengöra lika ofta som. Nej, när du kör jättemycket, precis. Då behöver du, för då blir trissan som. Nej, och alltså det är ju så med lite flyt och lite, sen är det också så att du kan ju köra ur trissan när du kör över en kant eller någonting sånt där, så när du lättar lite från lacken, då kan ju alltså stråna i ullen resa sig och den kastar ut liksom eventuellt om det är lite för mycket. Så då slipper du göra rent så ofta. Men jag testar nu då. Let's go. Det blir inte alls som liksom, vi kastar inte på massa håll.
har vi inte polerat den många sekunder och redan. Nej. Ser man att precis. Börjar... Och man ser också vad man håller på med någonstans. Mm. Mm. Det börjar försvinna redan. Mm. Och då ser man också att det är liksom ingen inte satt. Vi kan ju se. Här har man en ganska stor skillnad. Här ser man hur det sätter igen ordentligt, väldigt snabbt. Här är det nästan som att det är. Mm. Och till slut så blir ju trissan liksom så här. Den kommer bli som en platt. Alltså själva, vad heter det, luggen på ullen kommer inte. Den kommer bara ligga ner. Och då tappar du effekt på det också. Så kör jag ett tag nu. När jag sitter och kör så här långt ner på bilen, då brukar jag sätta knät som så att istället för att stå så här och trycka så sätter man knät. Så då har du trycket från det utan att du behöver anstränga det. Nu ser man också att nu börjar det gå torrt. När det liksom det blir nästan som, det är inte damm, men det blir nästan som damm. Det blir liksom, det är det här som jag säger kladd. Det blir kladdigt. Då kan man ta lite till. Och det här liksom fortfarande är mycket, mycket mindre än vad... Ja, det är en bråkdel. Ja. Som sagt, nu man kör av liksom allmänt en vända. Och då kan man ju se ungefär, ja men här ser vi ju. Här har vi repet vi ska fokusera på. Kör vi lika hårt överallt som vi behöver göra för att köra bort just de här. Då kommer vi ha väldigt lite klarlack kvar på hela dörren. Och det är ju tråkigt, för då nästa gång det blir en repa kanske du inte kan polera bort den. Så, och då kommer jag köra, när jag kör då här till exempel. Då lägger jag... Då kommer jag använda ungefär där. Så att jag lägger trycket på en sån här stor yta. Och sen jobbar jag där ett tag utan att, alltså, jag flyttar inte maskinen så mycket. Ja, typ då. Sen här uppe har vi, kan jag ta bort den också. Ja, men det här är lite kladdigt. Hade det varit en BMW eller en Mercedes eller en Audi så hade det varit lättare att torka av, men nu gör vi så här, då rycker vi tejpen överallt. Ja, precis. Då ser man bättre. Yes. Oj. Ja, det där var till en skillnad. Men nu är det ju molnigt, om vi provar spritar kanske. Eller som sagt, det här är ju heavy cut med ulltrissa, det ska ju vara ett eller två steg till. Tydlig skillnad i alla fall. Mm. Verkligen. Yes. Nu vart man ju nästan lite svettig i alla fall. Här ser man ju, ja men dels lite skillnad på mycket och lagom med polermedel. Det här är ju en lite krånglig lacken då får man säga att hålla på med, men ni ser där är alltså ett steg en ulltrissa, alltså en avverkande polermedel och en avverkande trissa tillsammans som ändå lämnar så här fin finish. Nu så kommer jag köra på, i det här fallet, den här är så pass mjuk så jag kommer nog köra finish och blå trissa på en gång, för jag vet att det kommer bli skitfint bara av det. Men ja, det här är ju, det tog inte så lång tid som ni, jag tror att framgår för att få bort repor, och skillnaden ja, men här och där är ju rätt radikal. Så nu är det bara resten kvar. Innan vi säger hej då så ska vi summera vad vi har gjort idag. Och det är alltså att vi polerat de här två ytorna med ena delen lite för mycket polermedel. Det var krångligt och jobbigt. Andra delen lagom med polermedel. Ja, smutsigt, inte minst. Andra delen, lagom med polermedel. Det gör att det går mindre kem. Det blir mycket renare och snyggare. Det sliter också mindre på trissan. Det
gör att du ser mycket bättre vad du håller på med, så att du kan liksom du spar på klarlacken också. Så du kör inte bort mer klarlacken du behöver. Det var väl typ det. Ja, och sen så glömmer ni inte att gilla och dela våra filmer. Prenumerera på YouTube och Instagram och Facebook och alla de här olika sociala medierna som vi syns på. Gör det. Tjabba.